Jag tror det. Jag klarar av. Okej, jag kommer vara så bra så här. Va? Jag hade jätteskönt. Vill du? Tack. Det är som ett badkar när man har tagit varmt vatten. Ja, sådär. Det tar en stund innan man kan komma i. Du har snö i rumpan. Nej, men så att här känns det bra. Kan inte låta någon ösa i snö där uppe. Jag kan kasta snö på dig. Vet vi? Jag tror att det här är 40. Jag sa. Vi säger 44. Oj, kolla foten där. Lite röda. 44 är det ungefär så här när man går ner i.